hela. Idag kör vi runda i CS2 på den nya train. Och om ni tycker att spelet brukar vara hektiskt, vänta tills ni den här matchen. Vi har en toxic teammate, kaos på varje session och massor av action. Kommer vi att kunna hålla oss på toppen eller kommer vi att falla under trycket? Kasta er in i grannskapen och se för er själva. Och då får vi se hur pistolerna går. Jag har ju inte känt att vara bäst på pistolen, men det kanske ordnar sig nu. Jag fick honom efter många skott. Och där tog vi bara ett skott på mig. Orange pick in orange, you in coral. Jag träffade för min egen teamspelare. Du ska alltid kolla varenda hörn innan du går in. Det här är totalt missat att det fanns någon där. Jaha, ja, så kan det gå om inte haspen är på. Jag är expert på att skada mina egna teammates. Bitch bullshit. Go kill yourself. What are you doing? What are you doing? You have MAC-10. Why you make big distance, motherfucker, Maserati? Okay, I'm setting it down here. Jo, men jag chans att bevisa att jag kan bättre än vad han tror. He's diffusing. Yes, jag tog dem. Nice bro, nice, nice. Tack, tack, ja. Click me, click me, click. I wanna kick you. Ja, jag dör i alla fall på samma ställe. What are you doing? What are you check? What the fuck? Hur hamnar den här situationen? Ja, men tänker jag. Ja, här kan du vara om du vill ha det lite varmt om fötterna.
fyra mot den. Det fixar jag lätt. Det gjorde jag inte alls. Fine, kicka mig, men vi ska annars lura motståndarna med dåligt aim. Hur hamnar jag alltid i den här situationen? Och jag klarar mig aldrig i hela skillnad. Okej, två mot en. Det här borde vi klara. Haha, bara en kvar då. Jag gjorde det! Ja, vi får hoppas det går bättre på CT-sidan nu då. Jaha, vi är tydligen fyra på B och en på A. Det var ovanligt. Med mitt i stora in borde jag få assistpoäng för att skrämma fienden. Vi får hoppas det går bättre med 5-7. Kom ihåg vad jag sa, kolla varje hörn. Du har inte lärt dig än va? Ja, och någon borde ju berätta för honom att Friendly Fire inte ger extra XP. Han blev bannad snabbare än jag hinner missa med en USP. Det här kunde gått bättre förstås. Jag tänkte smyga fram och vara hjälte. Pushen. Och så inser jag att jag omringar av flera fiender. Titta nu på världens bästa längdhoppare. Jag skojar bara. Let's go. Jaha, ja, då var vi 2-5. Det här grejer vi lätt.
tack för att ni kollade. Om ni gillar den galna play så lite extra drama, se till att prenumerera och slå på notiser. Vi ses i nästa video och hoppas på en mindre kaosig runda.